Tack så mycket för det. Ikväll så är det äntligen dags. Då kör en ny säsong, den 16:e i ordningen faktiskt. Ja, men helt otroligt. Det är faktiskt ett av Sveriges mest populära tv-program som alltså kör igång igen här på TV4, nämligen Bonde söker fru. Just det, och en av de 7 kärleksstörstande bönder som söker den rätta den här gången är 36-årige skogsbonden Mikael Backis Backsturid från Vreta kloster. Vill du ta en kik? Ja. Oj! Det var några stycken. Ja, vart det lite... Hur kändes det där? Ja, det var... Ska vi liksom lägga upp dem? Ja. Så vi kan njuta ordentligt. Och så kommer det lite till. Och så kommer det lite till. Här är bara... Jag har väl inte fått jättemånga kärleksbrev genom livet. Men hade du trott att du skulle få så här mycket brev? Nej, det har jag inte trott. Det hade jag. Ja, man har ju hoppats. Mm. Det är därför det känns så mäktigt nu liksom, att man får så många. Det spritter hela kroppen. Det är som att man myrar i baken. I sommar kanske jag liksom finner henne som, ja, som jag kommer att tillbringa resten av mitt liv med. För det är det jag vill. Och nu sitter du här i vår soffa och skrattar lite. Ja. Välkommen, ja. Mikael Backis, som vi får kalla dig. Och Linda. Tack. Hur kändes det när liksom Linda kastade upp alla de där högarna med breven? Nej, men det var ju alltså helt fantastiskt. Vilken boost för självförtroendet, ja. Liksom, att få en hög med kärleksbrev kastad på en. Liksom. Det är ju... Men du drog i baken helt enkelt. Ja, ja, men alltså man var ju, som jag sa också, att som ett barn på julafton. Mm. Man visste ju inte liksom vilken man skulle börja med. Alla brev var ju så fina också. Mm. Vad fint. Jag märkte också att du tyckte det var kul att se det här. Ja. Liksom, hur är det att se sig själv i det sammanhanget? Jo, men det är ju roligt, alltså, så på gott och ont. Liksom. Det blir lite så här, aha. Låter jag så? Men ja. Så illa är det. Du ser ju så. Nej, men det kan man väl skriva under på att det är ovant att se sig själv. Alltså, det kan, men du kommer nog vänja dig nu. Mm. Eller hur? Skulle tro det. Hur kommer det sig att du sökte till det här programmet då? Du är liksom in it for real. Ja, alltså det är ju två av mina allra bästa vänner. Jag har väl sett till att jag är med i det här. Hannes Haraldsson och Susanna Karlsson. Som tidigare var med i programmet. Ja. Hannes skrev ett brev till Susanna. Just och så det. Fann ju de kärleken. Och sen var de väl trött på att jag var singel, så man anmälde mig till Bonde söker fru. Ja, och uppenbarligen så vet ju om du kan titta på dem och säga att det här kan ju lyckas. Kan ju riktigt bra. Ja, de har fått barn. Ja, precis. Ja, vad fint. Linda, som sagt, 16:e säsongen. Ja, fantastiskt. Det ångar på. Ja, det ångar på. Och apropå barn, alltså det har blivit några sådana genom åren. Ja, men vi är väl uppe i en 35 barn vid det här laget. Nej, är det så vi många? Kan ju hålla på hur länge som helst. Nya generationer. Ja, exakt. Men du, 16:e säsongen, hur skulle du beskriva årets bönder? Ja, det är en väldigt fysisk säsong. Det är mer pussar och kramar och fysisk närhet än någonsin. Och det smusslas inte med det. Det görs öppet, tycker jag. Tycker är det liksom en pandemieffekt, kan man ju undra. Men faktiskt, jag skulle kunna tro det. Man har längtat så himla mycket efter att få ta på varandra och få känna hur det känns med en riktig kram och sådär. Men också så är det ju såklart att när det blir mycket fysisk kärlek så blir det också en del drama och svartsjuka. Det kommer vi inte ifrån i år. Vi har en gård där... Det nästan var så att man blev orolig när man klev in. Är alla kvar? Eller har någon åkt hem? Hur ser det ut? Alltså. Men det löser sig gott. Det gick att ta eller på hyfsat. Känslorna. Precis. Beror på vem man frågar. Ja. Hur det löser. Bonden lever. Ja. Men du, Backis, nu kastas ut i Bonde söker fru och dating på det sättet. Mm. Hur liksom stor erfarenhet hade du av dating innan du gjorde det här? Ja, men alltså, lite har man ju dejtat, alltså, så, men inte på det här sättet. Men med facit som Bonde söker fru har, som Linda precis pratade om, så kändes det ju som att det var ett bra sätt. Verkligen. Att dejta på. Mm. Men du tvekar inte då? Jag tänker, det är ju så modigt av att ställa upp. Nej, och det gjorde jag ju inte. Alltså, så. Det är ju en chans man får en gång i livet. Och, alltså, man måste ju våga utmana sig själv, känner jag. Mm. Det var ju myror i baken och det spratt till i hela kroppen då, bara vid åsyn av breven. Mm. Hur var det sen att träffa brevskrivarna? Det var ju alltså väldigt mäktigt att få gå ut ifrån Sundbyholms slott och liksom ställa sig bredvid Linda och de stod där. Liksom. Jag fick nästan vara beredd på att om han trillar så tar jag emot. Så att det var ju... Ja, men alltså det... Jo, men det man måste tänka på i det här fallet är ju att
Vi gör världens fetaste kontaktannons där vi presenterar våra bönder. Sen får brevskrivarna skriva. Efter det så kommer den här totala uppladdningen. Mm. Bönderna läser breven om och om igen. Mm. Tjejerna kollar på klippen. När de möts på Sundbyholms slott så är det så oerhört erotiskt laddat. Det dallrar ju liksom. Luften dallrar. På riktigt är det så. Tänk hur länge de har laddat för att få ses första gången. Så när Backis kommer ut och de andra kommer ut och tjejerna står och så här... Det är hjärtklappning hos alla. Och säger också låter det som. Absolut. Ja, men det är då det börjar. Det är då det på riktigt börjar. Och vi har ju receptet på kärlek i Bonde söker fru. Vi har sett att det funkar. Och det är den där uppladdningen vi har innan Sundbyholms slott. Men sen också speeddatingen som är den här aptitretaren. Mm. Du får bara se, inte känna. Det är inte frågorna som ställs eller svaren som ges. Det handlar om kemi. Mm. Inget mer. Sen kommer gruppdejten. Inget mer. Mm. Sen gårdarna. Så det är en utdragen lång process. Och allt det här gör att vi faktiskt får kärlek. Mm. Och även i år. På riktigt. Var det tufft känslomässigt? Jag tänker det här som Linda beskriver låter ju också ganska jobbigt. Jo, men det var det ju alltså så när man kanske inte heller har haft världens bästa självförtroende. Liksom så, så har det ju varit tufft och liksom... Ja, men fina tjejer som säger att man ser bra ut och är snygg och trevlig. Alltså, så det har ju varit... Ja, du hade svårt att ta det till dig. Mm. Alltså, du fattade knappt att det hände. Nej, men sen... Så det var ju en resa. Och sen är han en extrem känslomänniska. Så inför varje val och inför varje gång det blev laddat så blir han då... Såklart du väldigt känslosam. Ja. Och det har ju varit jobbigt. Att... Jo, men det var det ju redan uppe på alltså, Sundbyholms slott och säga åt någon att jag vill inte fortsätta träffa dig. Liksom, det är ju jättejobbigt. Och det, och liksom, hur är det att ge dig beskedet? Alltså, liksom, hur känns det i dig då? Ja, man blir ju alltså, jätteledsen när man ser de andras reaktion. Liksom. Man vill ju kramas. Och... Aj, det är... Ja, du har gråtit en del. Ja. Mm. Linda, inför den här intervjun så sa du att det här kan vara den bästa säsongen hittills. 16 stycken. Ja. Och det här kan vara den bästa. Ja. Varför säger du så? Ja, men därför att vi får sån härlig, rosig, svulstig kärlek på flera håll i år. Svulstig kärlek, alltså det där ordet gillar man ju. Men för att det brukar ju uppenbarligen gå väldigt bra till, men det här är alltså... Ja, lite tweakat, eller? Alltså i min värld så gör vi ju inte bara underhållning utan vi ser till att folk får bli kära eventuellt så att det är så mycket mer. Men vi har också väldigt mycket underhållning i år. Mm. Om vi lägger till det att det är väldigt mycket tårar och dramatik och det är skratt och konstiga situationer och det är vändningar som man inte trodde skulle kunna uppstå. Mm. Så rent, jag tror att man blir fast. Börjar man titta ikväll, vilket man ju ska göra för då är det premiär, då är man liksom fast. Ja. Man kommer inte kunna släppa Backis eller Daniel eller Peja eller Filip. Och dessutom har ju utlovat en hel del hångel också. Så bara det kan ju lucka. Det är bara att bänka sig. 20.00 ikväll är det premiär TV4 och TV4 Play. Hörrni, stort tack för att ni kom hit. Tack. Tack själva. Och lycka till. Och du försade inte, toppen. Nej, duktigt att hålla sig. Jag tänkte det. Ja, bra jobbat. Men han ser glad ut i alla fall, så mycket kan man ju konstatera. Hörrni,